Bad Habit Immunty vinner med knapp röst över trubadurerna med ett endaste enkla poäng. Så med det så har vi helt enkelt satt ett bandnamn på Bad Habit Immunty. Vi ska göra en musikvideo. För Norrköping. Vad som är Norrköping liksom. Det som vi tycker är viktigt. Vi gör ju allting från början, så vi skriver ju en egen låt. Ja, men gör en musikvideo för Norrköping. Det här projektet handlar om att dra fram musiken i Norrköping. Skriva låten tycker jag nog har varit svårast, men ändå på något sätt roligast också. Men det var svårt att liksom få med allas olika tankar och idéer och få ner det på en text så att det ska låta bra till melodin och allting. Går det bra, Maja? Men jag är väldigt nöjd med hur det kom ut i slutändan. Like a wildflower, I'm growing strong. Survive in the storms and reach for the sun. I'm fearless, nothing can hold me back. You can try, but you can never change my path. The wildflowers, I'm a wildflower. Det är väl att ta chanser man får i livet tidigt. Att man ska göra saker man drömmer om och känna sig fri och inte begränsad av det vi lever i just nu. Ja, jag vet faktiskt. Jag kommer inte på något negativt. Det har funkat väldigt bra, speciellt de senaste 2 veckorna. Så har det blivit bättre och bättre samarbete. Ja, som ett minne, allt som sticker ut mest är väl när vi filmar typ i borgen eller på toppen av vattentornet. Marcus! Marcus! Här, kom in! Du vet, det här är därför jag reser. Det är inte ett liv i den här liksom. Det kan du glömma. Det ser bara ut som en vit planka liksom. Jag skulle säga filma i borgen. Det var jättekul. Ni bara satt och spelade trummor och ni spelade in och det var jättekul. Kan vi göra någonting mer? Kan vi springa den sista? Yes, det kan vi. Okej. Okay. Ah, jag tar ledningen! Men om 5 minuter så måste vi vara igång, för sen har vi bara 30 minuter kvar. Woo! Vad fantastiskt. Okej, okay, grymma! Är vi redo? Ja. Svärdet in på set. Jag kan inte jobba så här. Nice! Allt har varit kul. Men att spela in låten och få se alla de här nya platserna, för jag hade ju aldrig varit uppe i vattentornet annars liksom. Men det är väldigt häftigt faktiskt. Vi ska upp på vattentornets tak och rocka därifrån. Man är tvungen att trycka på knapp 13 när man
i hissen för att ta sig hit. Men sen är det en extra trapp, så jag tänker att vi är på 14:e då. Det är inte fullt så allvarligt. Positivt är väl typ att det här kan vara det bästa sommarjobbet någonsin. Och negativt är väl typ träffa nya människor i början, för jag tycker att det är jobbigt. Det är lite tråkigt, för nu i slutet, det är när jag känner att jag kan prata med folk. Svinnöjd och jättetacksam för att ni har stått ut och ni har orkat och ni har gett 110%. Alltså så jävla grymma. Det är sorgligt faktiskt. Om man får säga så, så är jag faktiskt lite impad av mig själv. Jag känner mig lite stolt faktiskt över det som vi har gjort. Och jag, alltså hittills på musikvideon också, är skitimpad av alla faktiskt. Like a wildflower. Häftig upplevelse. Och det är definitivt en början att komma in i liksom, kulturlivet i Norrköping och att få en kickstart in i de här ämnena. Och det negativa är väl att det tar slut nu snart. Det är klart.